Nu händer det! Hallå! Nu händer det, nu händer det! Vänta, vi kör! Somna i tank! Oh my god! Oh wow! Okej, då var jag inte över då! Nej, nu! Det händer nåt! Tyst! Vad händer? Nej! Nej! Raket kommer upp, borta ner! Bort, kolla mot Weeping! Oh! Det är från vattnet, från röret, från röret! Hej, bort mot salt, lazy! Vad händer? Det är stormgrid, det är en sån här stormgrid, den styr stormen, 100%! Ja, det är stormgriden som Midas har! Ja, han kommer styra hela skiten, han kommer styra hela mappen, kolla nu! Det blixtrar och dunder! Mångsvajvar! Use code guld, leo shit i itemshoppen! Jag ramlar ner! Jag står på en pinne! Stormen, kolla stormen! Oh shit! Vem har dem? Känner John! Är det Star Wars? Nej, det var det inte. Sa du Storm Wars? Eller Star Wars? Okej, jag har unik. Det blixtrar i Aidens! Kolla i Aidens! Ja, oj! Gå ner och kolla! Nej, varför ska jag ner? Okej, det... Kolla! Jo! Det händer något nu. Det blir svart hål, boys! Det blir svart hål! Det springs! Det blir svart hål! Vänta, what? Allt springdes! Ny map! Ny map, 100%! Hunni! Nej, kolla! Det är hål, Aidens! Jag är nere i bollen! Bollen kommer ut! Det var ju Midas ställe! Varför kunde man inte tänka på det? Klart det var här under! Oh, katten är där! Katten är där! Men jag sitter fast, jag står på raketen! Jag står på raketen! Står du? No way. Ser du en katt? Det var en katt på den där! Jag vill stå på bollen! Jag vill stå på bollen! Är du där, Webb? Hej, jag är på bollen! Jag står på bollen! Eller jag är inte på bollen, men jag, oh my God. Jag ser Webb! Kom till mig! Det vibar! Jag är på boll, jag är fast. Jag står fast. Jag kan inte rädda mig. Vänta, okej, nu händer det något. Man kanske blir skinnet. Kolla. Alltså, jag kan inte rädda mig. Åh. Inte vad är det? Vad händer? Det blir butterflies igen. Åh, nej. Ja, den där fjärilen kommer säkert vara här. 100%. Den där fjärilen vill alltid ha sett. Alltså, oj, vad händer? Den slår ner dem. Den slår mot de där antennerna. Mot antennerna, kolla. Men har ju någonting med gravitationen också? Ja. Vad hände? Den skjuter mot stormen, kolla stormkanten! Kolla, det är någonting, det är någonting som händer! Den får skjuta allting, va? Wow, ingenting hände! Ja, men det var allt och blev lite ledsen så. Nej, någonting kommer hända. 100%. Oj. Nu, vad händer? Ett vitt hål istället. Ja. Vänta, va? Vad händer? Jag är i ett hus! Jag med! Jag är också ett hus! Ready! Nej! Det är first person! First person i Fortnite! Det är first person! Man kommer spela first person! No way! Nej, jag kommer gråta! Man kommer kunna spela first person! Oh my god, Joel! Nej, man kommer kunna spela first! Åh, oh, jag är dyngsvettig. Hörrni, use code guld, leo shit i itemshoppen när ni köper nytt battle pass. Sjuka ni, jag älskar allihopa. #ad 3 och 5 inne på streamen också. Nej. Jag är fast igen, boys. Det är någonting med stormen. Men går det mig? Kevin kommer tillbaka. Hulta ni, sen jag svär på allt. Det har gått från 500 upp till... Nej, det är en ny skymd! Vänta, va? Nej, det var jag som gjorde den där camp-grejen. Oh my god. Okej, okay, nej. Stormen kommer tillbaka, vänta. Ser ni? Det är fight mellan stormen och Midas. Det ser coolt ut i alla fall. Ja, ska inte. Det är också på 3D-brillorna. 3D-brillorna. Stormen är röd. Nej, jag ska flyga. Och kolla upp, va? Nej, jag står där. Jo, den pushar ut hela stormen ur mappen, ser ni inte? Kolla, det kanske... Men nu är det slut, då. Nej. Kolla stormen på vanliga mappen, den är helt uttöjd nu. Va? Allt åker ner nu, det var ju normalt. I så fall, det där var en spoil till nya säsongen. Ja, det är slut, boys. Det där var en spoil till nya säsongen, eller? Det måste vara det, för first person, såg ni inte? Jo, det är regnbåge i min skärm. Ja, för mig med. Regnbåge. Det är för kort. Ja, det fortsätter. Det fortsätter. Jag vet inte, fortsätter.
Jo, jag älskar Fortnite. Jag älskar Fortnite. Jag ber att det är mer. Ser du allting bara spasma på skärmen eller? Nej. Det är fjärilar ser du ju. Det är små fjärilar. Ja. Jo, det var små fjärilar. Nej, jag... dröm? Det här var ju dröm, boys. First person igen! First person! First person! Vänta på fönstret! Okej, vänta, vad säger de? Kör. Åh nej, det här är faktiskt jävligt... Oj, det är jättekul. Vänta, vad säger han? Det är inte bara en storm. Det är en loop. De snackar om en loop. Det är någon som styr över oss. Ja, det är Mida som håller på att styr över allting. 100%. Ja. Oj, vi är under vatten. Vi är under vatten, boys. Det är hajar. Vattnet kommer. Det är hajar, boys. Är det hajar, va? Nej, då skiter jag det. Det är hajar, massa hajar. Jag ser alla hajar. Vars hajar? Jag ser inga hajar. Vi fast i källan, jag har koppen. Jag har luften, boys. Hajar! Nej. Oh my god, kolla. Oh my god, vi kommer dö. Kolla uppåt, vi kommer dö. Nej. Himlen, det är hajar i himlen. Det är träd och fiskmåsar. Nej, det är himlen, det är hajar. Ser ni inte, det är hajar. Nej, är du blind? Vi kör mat, komma fiskmåsen. Kolla, first person, det är first person. Vad är det för, kolla tavlorna. Där slas. Hallå, stormen kommer vara fisk. Oj. Tifu. Wait. Can you hear me? Hear me? Hallå, stormen kommer vara fisk, eller vara hav nästa säsong, 100%. Och så, stormen tog inte damage, var hajarna som tog damage stormen. Båt? Kolla, kom in game. Nej, vad är det här? Kolla framför oss. Hela mappen i vatten, allting i vatten. Det är stormen i vattnet, jag säger det, stormen i vattnet. Så, stormen kommer inte mot damage, ja, men hajarna kommer bita en typ, eller? Luppe kommer att fita näsa då. Ja, älskar hajar. Wow. Ja, kolla det. Nej, det är John Wick som var från i eventet. Kolla här. Allting så. Kolla här är John Wick. Man ser det där är John Wick. Han går här. Han bara går rakt ut. Han går rakt ut. Jag går igenom väggen. I'm heading out. Och nu, jag kan drone free nu. Men det fanns fiskmåsar också, men... Var... Ja, då snackar vi bara om olika grejer. Men, vet du vad en haj är? Ute i vattnet? Men jag såg inte hajar när jag såg bara fiskmåsar, man säger. De var coola, jag åkte runt allting där uppe. Du sa kolla. Bara, what? Du veka. Jag tror att location, eller det på tavlorna kommer komma tillbaka, de POI-sen. Kolla, top secret. Det är där skinnet. Men vad kan det vara med här skinnet? Och det här, top secret, Midas. Kolla DM, jag kollar på Instagram, Erik. 100% det är Midas Gary. Kolla, det är ju... Det här är ju Lazy Lay, eller Lazy Links. Det är det Eviltornet som är där ju. Nej, men var inte det här vid, vad heter det, vulkanen? Var inte det någon massa sådana här byggnader där? Jag tänkte att det där är det som är vid, det som, ni minns vars Snobby var. Ni vet där raketuppskjutet var. Det där är ju astronauten och raketuppskjutstället. Ja, det är det ju. Ja. Vänta, va? Jag ser det ju. Ja, just det. Ja. Vulkanen minns du. Det är ju också Lazy. Nej, men nej. Lazy Lagoon. Nej, det där är måste. Nej, det är ja, höger. Sunny. Sunny, ja. Här, Sunny Steps. Mm. Vad är det här? Men, det längst upp är ju Lazy Links. Varför är det Lazy? De men det är höger. Ja, tänker jag. Nej, tennisbana. Ja, de tennisbana. Det är vulkanen där, vad ni inte ser det. Det är vulkanen. Öppningen där bakom och... Ja, men det är det. Ja, det kan ju vara gardiner eller vad som helst. Också. Nej, men du ser det explodera bakom. Den ryker uppåt. Det är älgflammor som åker uppåt. Du kan vara gardiner. Gillade ni den här videon? Glöm då inte att titta in de här videorna som ni ser på skärmen just nu. Det är bara att klicka och titta.